God morgon, My. Alltså, jag har ju stått här och bara nästan saglat över detta bordet. Titta, alltså, ser ni vad My har tagit med sig? Hur fick du med det här på flyget? Det var väldigt välpackat. Ja, jag förstår det. Och tungt. Ja, och temat idag, choklad. Ja. Vi ska göra supermånga goda grejer. Chokladkaka, saltkola, chokladdryck. Men framför allt så ska vi ju bara, liksom, jag vill sätta ett värde på chokladen. Mm. Att vi liksom ska förstå att shit, det här är något vi kan faktiskt lägga lite pengar på. Mm. Köpa en bra choklad. Mm. Ja, du sa innan, vi tvekar ju inte att gå och köpa en bra flaska vin ibland. Nej, men precis. Och sen köper man kanske den här godischokladen som inte innehåller så mycket choklad. Nej. Men om vi börjar här, vad är det här nu? Detta är chokladfrukten. Chokladfrukten? Ja, och den växer ju liksom rakt på stammen så här. Mm. Och den kuttar man ju ner för hand. Jaha. Och sen är det ju detta som är kakaobönorna. Ja, det är mörkt, jag vill se här. Ja, vad är det? Ja, det är ju kakaobönorna. Aha, okej. Okay. Ja, så att de sitter ju i det här liksom slämmet. Nu är den inte riktigt färdig där. Ja. Men... I slämmet i alla fall så sitter de här. Och jag menar, detta är ett otroligt hantverk. Kan man äta de här? Ja, de här är ju rostade. De här plockar man ju ut och sen jäser man dem. Och käka. Alltså, det är ju lite bittert, men här har du ju liksom en av huvudingredienserna, får man ju säga då ju. Så att det som du gör då, man jäser dem. Och sen så soltorkas de. Mm. Och jag menar, där går de ju och krattar de här bönorna, chokladbönorna och så här. Det är ju så himla hantverk. Och sen så flyger de iväg och sen så rostar ju man dem och gör choklad. Och ju färre ingredienser, ju bättre. Ja, det var ju gott. Choklad, socker, eventuellt vanilj. Det är ju egentligen det enda som behövs. Ja. Så läs gärna på innehållsförteckningen och köp en bra choklad. Vad börjar vi med idag då? Chokladkaka ska vi göra. Och då, den kan du göra. Varsågod. Chokladen då. Du har smör som vi har smält i vattenbad till 50 grader. Och sen, för att oftast gör du ju chokladkaka på kakao. Ja. Och jag tycker vi ska använda bra choklad. Mm. Det är roligare. Vet du vad detta är? Det här är råsocker. I med den. Och det är ju mixat. Jag gillar att använda det lite smutsiga sockret. Som inte är tvättat med en massa skräp. Mm. Och sen ska vi ha enkorn. Gissa vad det är. Nej, det vet jag inte. Men du får gissa. Det är ju ett kulturspannmål. Och det är det som alla veten härstammar från. Det är gott, nyttigt. Ja. Men vet du varför jag vill att man ska använda det? Nej. Vi måste skapa större efterfrågan. Jaha, då skapar vi större efterfrågan. Ja, för så länge man inte köper... Alltså, då kan det vara så att men det är lite svårt att få tag på. Ja, det är det. Men och det kanske inte, om man inte köper det... Då är det ju ingen idé att göra mer. Liksom. Nej, förstår nej, du? Så att vi måste ju som köpa och försöka och leta. Nu ska du röra som tusan här. Mm, jag ska köpa enkorn, jag lovar. Ja, men gör det och leta. Och det är inte så lätt att få tag på de här, men gör det. Nu ser du att det spricker. Ja. Och det gör det. Och det är inget farligt. För det binder ihop här nu. Kör du i den. Nu får du vara lite försiktig. Ja, det gick inte så bra. Oj! Oh, tjusan! Men ser du på färgen på det? Ja. Ser du hur fint det är? Mm. Och det är liksom, det är underbart. Ja, det är det. Ja, det är bättre att du tar över. Nej! Jag måste gå bort till Soraya om en stund. Ska du det? Ja. Kör på här nu. Det är nu man ska visa armmusklerna. Och nu ska det här gå upp till en homogen, härlig smet. Ja. Och om den inte har gjort det så kan ni inte köra i den, för då spricker den här i. Ser du nu att det börjar tjocka på sig liksom? Ja. Ja. Bra! In med det här i ugnen. Ja. I typ 20-30 minuter man får känna sin ugn lite grann. Ja. 180 grader. Bra! Men du, då ses vi om en stund då. Ja, det gör vi. Ja. Myfält, hänger ni med hela morgonen? Köket.se och här. Du får jobba lite. Ja, men jag kände att det var inte riktigt färdigt. Då. Ja, men vi ses om en stund. Hej. För du håller på här och karamellisera nötter. Nu ska du få ett superbra tips. Ja, tack. Saltkaramelliserade hasselnötter. Oh. För vi bakar ju choklad idag. Ja, det gör vi. Chokladkakan färdig. Ja, det var den vi började med. Vad är liksom gott till choklad? Nötter, kola, salt. Couldn't agree more. Och ofta har man en stekpanna. Och så slänger man i socker och nötter och så får du en stor klump så här som du står med sen och ska hacka. Ja, det är ju jobbigt. Om du tittar på de här, ser du hur vackra? Det är som porslin. Ja, det är det. Är de klara att äta? Ja, eller? De här är klara att äta och de ska du få göra nu. Mm. Så det allra bästa tipset för att få en sån här jämn, fin karamellisering. Ja. Sockerlag. Ja. 50-50 socker, vatten. Ekologiska hasselnötter som vi har rostat och skalat. Mm. Och de har kokt här en stund, kanske 15 minuter. Jaha, så länge alltså. Ja, supervarm olja. Och jag har tagit en drukkärnsolja. Du kokar det i sockerlag först. Mm. Ja, i 15 minuter. Det här är ju lite farligt, så det är inga barn och så. Nej. Och du får akta det här också lite grann, men du ska ändå få göra det. Ja. Olja som är typ 170-180 grader. Mm.
nu lyfter du sakta här. Du kan ju inte bara hälla vatten. Nej, det, där, för det då fattar blir det explosion. Jag har faktiskt friterat tidigare, dock inte så nötter. Ta upp och låt det rinna av och sen slår du i det där. Med en gång sådär. Ja, men låt det rinna av. Och det är jätteviktigt att det kokar här. Mm. För om du bara kokar upp det, i med det där. Är du beredd nu då? Ja, men jag är beredd. 1, 2, 3. Titta. Och man måste ha en hög kastrull, för du ser det skummar ju. Ja. Så det som inte skummar över. Ja. Och här kan du, nu får du hålla lite koll här. För nu ska det bli en bra karamellisering. Ja. Och vad... Så de ska ju vara här. Rör där i lite. Jag ska röra, okej. Okay. Så kollar du liksom när de börjar bli gyllenbruna. Och man måste ha två plattor så här. Och den måste koka. Hela tiden. För om du stänger av den, då kommer den kristallisera sig och få såna här jättetråkiga. Vad säger de där? Lite nej, till va? Nej, kör lite, lite till. Rör lite där. Ja, men precis. Det här är ju... Ja, lite, ja man får hålla koll på båda grytorna samtidigt. Och samtidigt så kokar vi en kola här. Du är inte dålig, du har och tre grejer på... Och det är ju också lite sådär att man är kanske lite rädd för att koka en kola. Det är superlätt. Ja. Man måste bara ha en termometer. Ja. Både till oljan och till kolan. Mm. Lika delar grädde, socker och sirap. Mm. Ekologiskt, det vet du. Ja. Det kör vi ju. Ja, ja, det är ditt genomgående tema. Och sen så en liten gnutta salt i här. När den är 116 grader, kör du upp med dem där. Mm. Oh, nu körde vi över dem. Kör! Shit, du gör mig nervös! Jag pratade om min kola här. Ja, det gör du, ja, precis. Så bara upp med dem. Ja, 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 jag vill att det ska rinna av också. Ja, men upp med dem. Och sen, direkt du fått upp alla, då måste du salta. Ja, okej. Okay. För väldigt snart när du fått upp dem, då stelnar de. Ja. Och då fäster inte saltet. Aha. Nej. Okay, så det är väldigt sån multitasking här nu. Ja. Ja. Jag förstår vad du håller på med ditt jobb. Du måste ju... Och du vet, ska du ha gäster och lite snacks eller ungarna ska ha lördagsgodis, så skit i lördagsgodis, så att du gör sån här till och med istället. Mm. Bra. Ja. Ja, härligt. Jag tar den. Härligt. Och My, hela den här resan hittar vi på köket.se också. Det gör vi. Du vet att jag vill ju äta ganska mycket av det här sen. Ja, du ska få. Härligt. Och här passerar Linda. Vi ska prata blommor alldeles strax. Men först ska vi reda ut ett och annat när det handlar om chokladmjölk. För att så här är det ju. När det är kallt och fint ute som en dag som denna. Mm. Då kan det vara gött att ha med sig en termometer med lite varm choklad. Nej, termos, förlåt. Det blir långt ja, och så ofta kör man ju, du vet, färdigt pulver och mjölk. Ja, och det är precis. Också lite barnstämpel på varm choklad. Ja, där ger man barnen. Ja. Men jag menar, ska vi inte ta och vända på det och bara känna så här att det här är ju världens lyxigaste dryck kan det bli. Det är det ju, om man dessutom har tillgång till den här, de här guldklimparna med choklad. Ja. Och sen, jag menar, mjölk, det är ju något vi ska se som en lyxvara. Mm. Så att mjölk, vi har alla de här kryddorna så jag tänkte smaksätta med. Precis. Det är lite lyxigare. Mm, jag menar, gott. Det är ett fantastiskt hantverk här, Jesper. Det är choklad, det är kaffe, folk som har plockat för hand, ekologisk kanel... Allt detta tillsammans, inte det lyxigt så att säga. Det här är ju mycket finare än att få ett glas vin. Ja. Mm. Visst. Så nu kör vi. Ja, då kör vi. Vad ska mjölk, jag i med den. All. Ja, bara all. Kör. Och, men det finns ett recept, men jag tycker man går på känsla. Man går på för känsla. Det är ju gott. Ja. Välj lite olika kryddor. Mm. Kaffe, lite kanel. Har du sett på den här fantastiska? Där har du kardemumma. Mm. Ska jag ta lite mer sånt? Ah, den är ju rätt kraftig. Ja, så där men kan kaffe. Vi stoppa. Ja, kör i lite bönor, kaffe. Och man kan krossa dem lite och sådär. Ja. Så i med lite härliga. Ja. Och vet du, jag även apelsinskal. Apelsinskal. Från en ekologisk apelsin. Och då ska man inte riva så det blir vitt, va? Eller hur? Nej, i med den. För det bryter av lite grann. Vad är det med kaffe? Eller vad är det med choklad och apelsin egentligen? Det är väl någon barndomsminne kanske. Ja, kanske det är det. Ja. Och grejen är så här. Att nu ska det här på plattan. Mm. Och det måste stå och dra. För du kan inte bara koka upp detta. Nej. Då kommer det inte smaka någonting. Man kan dra i chokladen också och man kan dra det omvänt. Men i med all den här. Okay. Ja. Och nu kör vi på den här på plattan. Mm. Kom då. Mm, jag kommer. Och sen låter vi den koka upp. Men nu kan den ju brännas. Vi ska röra. Och sen så, med vad? Har vi något att röra med? Ta en slick i potten där. Va? Den där. Turkosa. Perfekt. Ja. Så rör vi. Mm. Och sen när det här bara är varmt, då släpper ju smakerna alla kryddor och allting. Så den får stå och dra en stund, 30 minuter cirka. Ah, okej. Okay. Och på väldigt låg värme då förstås. Ja. Eller ingen värme? Nej, du stänger eftervärme. Av plattan sen. Okay. Ja, men precis. Ja. Och sen är det viktigt att du kilar av det här, för det är inget att käka. Nej. Så att, när den... Chokladen hoppas det smälter, men... Ja, men det gör den. Mm. Så att 30 minuter cirka kan den stå och dra. Okay. Och sen silar du av och värmer upp igen. Men då hinner jag ju precis få en kopp innan programmet slutar då. Ja, det kommer du hinna. Till chokladkakan med bakat. Bra My. Med den... karamelliserade nötter. Ja, och vi har ju den här kolan med. Ja. Här är kakan. Mm. Vi har kokt en saltkola som vi ska dra på. Mm. Och sen de här saltkaramelliserade hasselnötterna. Vansinnigt goda. Och vi har gjort lite apelsinströssel.
socker och apelsinskal. Ja. Så det ska vi dra på. Bra. Men framförallt att vi liksom bjud på den här när det är middag. Mm. Varför kan man inte bjuda på en kopp varm choklad? Klart man kan. Ja, fantastiskt. Mm. Och också vill jag bara lyfta det här med att använda en bra choklad. Ja. Och så ska vi säga att det är rätt häftigt, för allting utgår ifrån den här egentligen. Ja. Utan den här hade det inte det funnits, inte det, inte det, nej, inte det. Nej. Och du får, vad är det här? Här har du ju de här kakaobönorna. Mm. Och de får vi, nu jädra spring här. Ja. Men de har vi ju här. Och de sitter ju i. Och jag menar den här frukten, den skördar man från trädet. Den sitter rakt på stammen. Mm. Du skördar dem för hand när det gäller de här fina chokladerna. Ja. Och sen så jäser du dem, soltorkar och rostar. Och mina, där går folk och krattar ihop de här. Det är underbart hantverk och likadant med kaffet och allting. Ja. Så att, liksom, och vi måste börja köpa det här. Och det är svårt att hitta. Mm. Man kan hitta på nätet och lite så. Mm. Men så länge vi inte köper det, då blir det ju ingen efterfrågan. Nej. Vi måste liksom tjata på butikerna, tjata i affärerna. Jag vill ha riktig choklad. Mm. Riktig choklad. Ja. Hon häller upp lite sorts, någon dröm... Det är inte ofta Per Skoglund tappar hakan, men han gjorde det idag. Jädrar, ja, alltså. Det är ju My Fält som är här och har chokladbonanza idag med oss. Chokladdryck. Det här är jädrigt lyxigt, vet ni. För det här är en superhärlig chokladdryck. Och titta, den är helt trögflytande nästan. Ja, det lät inte så vackert. Men det... Jo, i min värld är det det. Ja. Det är ju liksom ingen oboj det här, utan detta är ju en chokladdryck på superhärlig choklad som är... Tack så mycket. Väldigt fint producerad. Tänk om vi kunde ha doft-tv. Ja, massa kryddor, kanel, kaffe, mjölk är otroligt lyxigt. Och sen så har vi den här chokladkakan som vi bakade på en korn. Det var sjukt. Ja, det där är trevligt om man ska ha en middag. Trevligt? Trevligt är inte det ordet jag letar efter. Man får strunta i champagnen och så bjuder man på en chokladdryck istället. Och med det du sa, det tycker jag var viktigt, att det ska ju stå här och götta till sig minst en halvtimme. Ja. Vi bara skrattar. Var det gott eller vad var det då? Det var riktigt jävla gott. Beyond gott. Kolla här. Magiskt gott. Kolla här vad gott då. Detta är ju nu... den här chokladkakan. Mm. Jag kan säga att det dräglas runt om det här köket nu. Det är rätt många som vill komma in och käka. Men hugg in! Vad är det för någonting? Vi har gjort en chokladkaka på choklad. Inte på kaka och inte på massa pulvermix och grejer. Utan massor av choklad. Ja, men herregud. Vad gör du med? Nej. Och sen så är det en kola med salt. För det, när det är så mycket söta grejer så bryt av med lite salt. Vi har även använt kolla de här blickarna. Brutalt gott. Ha? Och sen är de här saltkaramelliserade hasselnötterna som du gjorde, Jesper. Ja. Och sen alltså, har vi brutit av med apelsin. Helt overkligt. Kolla här. Saltkaramelliserade nötter. Men det är ju att det här är ju så här, det blir ju väldigt mastigt. Så bryt av med något lite syrligt. Så här vi brutit av med lite apelsinskal som vi bara sestat ner med lite råsocker. Så det blir som ett litet apelsinströssel. Mm. Nu har du redan det på, men du kan ta lite till där. Det är bara bomba på mer. Alltså. Vi kan ju säga det, men att det behövs ju knappast någon grädde eller någonting till det här. Nej, skit i det. För jag menar samtidigt, vi ska snåla in på mejerierna också. Mm. Då behöver man inte ösa på med grädde. Nej. Utan se då lyxen i den här istället, drycken. Mm. Och allting kommer från den här. Ja. Utan den här... Inte specifikt den här, men utan den här... Och jag vill slå ett slag för att bara tjata på butiken och köpa in bra choklad. Så säger ni så här... Nej, vi har den här chokladen. Nej, då vill jag inte ha någon choklad. Och så går man. Vad frågar du då? Vad är bra choklad? Mm. Det är, läs på innehållsförteckningen. Ja. Så lite ingredienser som möjligt. Det krävs bara 2-3 ingredienser. Socker, kakaobönor och eventuellt vanilj. Det behövs ingenting annat. Allt annat är onödigt. Soja, lecitin, då ska du absolut. Palmolja, skitdåligt. Du vet, bara skövla ner regnskog, alla fina djurarter dör så... Så lite ingredienser som möjligt. Mm. Och så liksom gör en markering till butiken. När då går jag, då köper jag ingen choklad idag. För då blir de rädda och säger, då måste vi köpa in en bra choklad. Kunden har alltid rätt, glöm inte det. Mm. Och kraften är i konsumenten. Mm. Oj. Det avslutar vi med, tycker jag. Upp på barrikaderna. Hörrni, kraften är också i den här chokladkakan. Det kan vi säga. Och i den här sortens... Man choklad hela ansiktet. Chokladmys. Tack snälla, snälla för att ni var med oss idag. Och mys alla recept har ni på köket.se eller koket.se. Du måste bara komma tillbaka snart igen. Ja, det vet jag kommer snart. Mm.